34, 32, 41, 67 och 41, 74. Nisse har dubbelt så mycket pengar som Hilda. Så vi tänker att Hilda. Fabian har 45 kronor mer än Hilda. Så vi tänker att Hilda. X är Hildas pengar. Så har vi Nisse ska vara dubbelt så mycket. Nisses. Och 45 kronor mer är Fabians. Okej. Ska vi titta på A. Om Hilda har X kronor, hur mycket har då Nisse och Fabian? Och det har vi gjort redan. Där är det. Okej, så då har vi B direkt. Ställ upp en ekvation. Tillsammans har de 325. Beräkna hur mycket pengar var och en har. Så har vi, om vi har x, och där har vi 2x, och där har vi x, och där har vi 45. Det ska vara lika med 325. Så har vi 3x, nej 4x. 1, 2, 3, 4. Så 4x. Och där är 45. Är lika med 325. Så tar vi båda lever 45. Så det här är 0. Så har vi 4x. Är lika med. Är lika med. 0 där. 8. Och det är 280. Dividerar vi båda lever med 4. Med 4. Så har vi x. Är lika med 70 kronor. Jag har skrivit här då, Hilda måste vara 70 kronor, ha 70 kronor. Nisse det två gånger, det måste vara 140. Och sen Fabian, 70 plus 45, plus 40, 110, 115. Vi ska addera den då, 5, 11, 12 och 325 kronor tillsammans. Då har vi fått rätt.